betyder det för mig? Soul of a light. Det här är jag helt glömt. Man kan göra en key of light. Twin scum! Och det är sandstorm! Sandstormen kommer att döda mig! Gigantisk träd här bakom. Okej, jag hör twins, Ah! Var ska du, Linus? Där! Gör dem! Ah! This is going to be a terrible night. A really terrible night. Jag har ju ett litet liv. Jag kan inte heala. Alltså om vi klarar det, då är vi bäst. Jag kommer. Ja, bra. Ta närmare. Kanske inte sandstormen. Nu måste jag sätta på minimappen. Jag behöver se var bossen är. Sorry alla tittare. Jag vet att den är vägen och grejer. Är det bara jag som lever? Nej, Linus är kvar, okej. Jag bygger en säng! Ah, båda är arg! Ah, nej! Jag får inte dö! Gud, vi kan ju ta bossen! Nästan. Jag kan nästan ta den. Vi får inte ge upp. Yes! Kom ner. Jag får inte det. Nej. Okej. Lasrögat! 800! På lasrögat! Vi måste ha en arena.
Vi kan ju ta han. Dem. Vi kan ju ta bossen. Men vi måste arena. Alltså jag har 1000 grejer på mig. Vad tusen kist? Jag lägger av mig. Jag ska kolla om man craftar twins bara. Har du Soul of Night? Ja, jag ska kolla själv också. Lite grann har jag. Nej, man kan, nej, det är Soul of Light är twins. Soul of Light, okej. Okay. Okej, okay, man behöver 6 Soul of Light, 5 Iron Bar eller Lead Bar. Och 3 Lens, så det är inte så svårt. Det är... Okej, okay, det är jätteenkelt.